Okej, ni är hjärtligt välkomna till en något annorlunda kväll här med Wilmer X. Så här börjar den. Vägen lång. Lillebror fick en stor gitarr av sin bror. Spela hela vägen därifrån han bor. Den grabben han kommer att bli stor. Lillion är glad för sin bror. Den ska Lillion ge sin egen son. Spela på den, John.